Hej och välkomna. Nu ska vi köra lite Skylanders del 2. Ser ni bra eller? Kommentera om ni ser bra. Kommentera om ni ser bra. Han är lite trasig. Det här måste vi köra. Jag kör till den där. Okej, jag var lite för ivrig. Är det bäst om du pratar med Persephone där borta? Innan vi gör så. Jag kan bara önska dig lycka till. För det är bra märklig den här tjejen. Hejsan igen! Så glad att få dansa tillsammans på denna magiska plats. Jag är här för att hjälpa till. Jag kan förvandla guld till magiska uppgraderingar till alla Skylanders. Göra dina krafter ännu starkare. Okidoki, är du redo att ge dig av till Besserwisserö? Ja, det var Besserwisserö. Ja, förresten. Jag är bara Skylands bästa pilot. Och då är det redan. Ja. Boom, boom, två. Nu sätter vi fart. Vi ska tydligen träffa den där Buzz där. Om du frågar mig så är han som klippte skuren för Besserwisserö. Det jag undrar mest, det är hur alla de här skurkarna lyckades fly från fängelset. Är det med dig? Var still, Klamchanks! Förlåt, Blå Kaos. Är kameran ens på? Ja, tekniskt sett ja. Bra. Hej alla mina medskuggar! När ni ser det här har jag, Kaos, verkställt en genialisk plan för att befria er från era miserabla liv inne i Cloudcracker-fängelsen. Och det gör jag med den här. Min ondskefulla undergångsfrekvensmodulator! Skåda! Denna maskin ska gräva genom väggarna och befria er! Domedagsliga! Sen, tacksamma som ni är, hyllar ni mig som er nya ledare och hjälper mig med min plan att ta över allt i hela Skylands! Blå Kaos! Ska det verkligen låta så här? Tig, dåre! Det är klart det ska! Du vill. Lugn, vänner. Nu när jag, Kaos, har räddat er, står alla ni under mitt beskydd. Här i mitt nya gömställe. Och det har holografisk kamouflage. Visa den, Klamchanks. Jag vet vad ni tänker. Genialiskt.
låtsas som att du beskyddade gulpen. Och vet du? Du luktar illa. Aha, exakt Wolfgang. Den här kocken kan bara säga fi, fi. Fast jag gillar den här stolen. Ja, behåll stolen, den spola lillen. Ja, ja. Vänta nu! Jag räddade er! Ni borde visa mig tacksamhet! Ni har inte ens hört min plan! Tig! Det är klart att vi uppskattar vad du har gjort, Kaos. Du och trollet får stanna. Om så bara för att se mig tvinga ner hela Skylands på knä. Och tro mig, det är en guldplan. Vad var det där? Nästa stopp, Besserwisser Ö. Det sägs att man kan fråga stenhuvudena vad som helst. Du borde fråga vad...